Tja allihopa, nu är det så att jag spelar in Det Trendar och det är långt, långt bort. För er som inte vet det så har jag dragit ut min visdomstand och det är därför jag ser ut som att jag har en extra haka här på sidan. Jag vet inte hur väl det syns för er, men för mig känns och syns det. Det är därför som jag poppar piller. Och på tal om poppa piller så händer det någonting väldigt kul här snart, eller nu tror jag egentligen att det är Halloween, och det är det som trendar nu på Twitter, Happy Halloween. Så nu tycker jag att ni gör så här, ni tar och skriver Happy Halloween till alla på Twitter, för det kommer göra världen till mycket, mycket bättre plats. Och annars har det inte hänt så mycket den här veckan egentligen. Alltså så här, visst, folk har varit tråkiga på Aftonbladet, folk har varit tråkiga på DN. Det vanliga har hänt liksom, och jag har dragit ut en tand och jag har jävligt ont och jag är inte ens i Stockholm längre, jag är mitt ute i ingenstans. Så nu tycker jag bara att vi alla tar och tackar mig för den här fina videon som är jättebra gjord. Och jag ber om ursäkt för att det inte är jättesnyggt blotta bakgrund med fina ikoner flyger runt bakom. Men nästa avsnitt så lovar jag att det är det. 14.00 nästa fredag. Kom ihåg att tycka på prenumerera och skicka gärna i pren och Alvedon hem till mig. Eller någonting så får det här göra mindre ont. Asbra. Ha det bra. Hej.